Mattias Ritola. Välkommen till oss Mattias. Publiken jublar i bakgrunden. Jag vet inte om det går igenom ända fram till dig nere. Jag håller det. Härligt. Ja, det går igenom. Larsson som har ett väldigt fint skott uppifrån. Oh! Linje, och här har vi också mål. Och vem är framme och styr pucken in till 1-0 för Leksand om inte Mattias Ritola. Och Ritola lägger den och klara första läget. Vart har pucken sen? Den är tombur och Ritola vänder runt och sätter avgörande till tombur. Mattias Ritola. Ingen visste vad pucken var. Nej. Oh! Oj, oj! Nej, men vad är det frågan? Och det är ju vinst varje gång om man har en vinst. Ja, hela det året var ju, som man kallar det, klassiskt Leksandsår. Ligga sist i november och hitta ett sätt. Och jag tycker på det, just det året, hur vi kommer ihop som grupp på isen, var helt fantastiskt. Sen från slutspelet kändes som det bara rullade på. Det kändes ju hela gruppen, det finns ingenting som kan stoppa det här. Ritola, här kommer 1-0 för Leksand! Mattias Ritola! Och Leksand får en drömöppning på den här matchen. Jag menar, det är minnen du aldrig försvinner.